Bland kilometer av gångar vi tjänar det trogna berg som gett livet till vårt samhälle. Långa transporter av malmvagnar rullar fyllda med malm mot nya länder. På sluttningarna växte samhället med ett blickfång mot solen. Malmens pumpande kraft blev likt ett vulkanutbrott. Ett samhälle i flytande blått. LKABs vackra färg kom staden att besitta. Jag hade kommit till Malmberget.